Hej och välkomna till min kanal, det är jag som är Largoplis och idag ska vi spela lite Stardew Valley hade jag tänkt. Jajamensan, sommarserien lever än. Undrar vi någon tur idag? Det vet inte jag, så det kollar vi med det första vi gör. Ja, ska vi se, de är neutrala, vad fint. Då ska vi se, jag är tillbaka från mina äventyr på... Den här skulle öppna som. På Östgöta... Slätten är på att säga. Jag har varit borta, så... Och så alla videor fram till nu har ju redan varit förinspelade, så jag kommer knappt ihåg om jag spelar det spelet. Men det jag vill minnas är att jag ska vattna skit. Det är en sån där detalj jag faktiskt kommer ihåg att jag höll på med. Vatten lite här, vatten lite där, vatten lite här och lite där också. Oj vad det ska vattnas. För det är ju på något sätt det man gör i det här spelet. Det verkar vara en huvudaktivitet. Just det, här har vi chillplantorna, här har vi schyssta meloner som håller på att växa upp, där har vi blandat krafts. Titta, där är min kyckling och springer runt. Hej då! Just det, jag har byggt ett staket där. Inte han ska springa bort och... göra bort sig. Det kommer jag ihåg. Är det du? Vad är det nu som är fel? Han är aldrig nöjd. Sketna kycklingen. Kom igen då, vatten och vatten. Och sen har vi bara resten kvar då. Det är inte mycket. Kolla vad fint det blir. Det blir nästan rörd i ögat. Jag tror inte mitt vatten kommer räcka. För att jag gjorde saker i fel ordning. Jag vet att en kanna räcker liksom lagom till de där två. Och sen räcker en kanna lagom till det här. Och det brukar vara slut sen. Nu ska vi också kolla hur vädret mår. Om utifall att jag ska uppgradera min kanna som ligger någonstans i bakhuvudet och kittlar. Sen har vi har inte nog med koppar för det, så att det var ju inget problem. Akta på er, ska jag fram i parken tänkte jag säga, det var inte riktigt rätt ord. Hejo! Titta! Blup! Så där, det var det. Sen har vi väl kvar att attackera vår lilla fiskestund som är här nere någonstans. Det är gräset och jag. Inte överens. Bort med dig. Så! Det var skönt. Jag har för mig att jag har lagt dem i långa rader och travar här nere. Typ här kanske? Här kanske? Okej. Okay. Så jag har fått... en skiva. Jag har fått en skiva. Jag har fått en snigel. Glasögon. En perkywinkel. Och lite trä. Det man kan dra som slutsats där är att det här spelet hatar mig. Det är den jag vill ha. Då så. Då måste vi ta oss in till stan också och kolla om det är så att någon är lycklig och fyller år och har sig. Det kan vi se här också för att... bli av med skiten. Den behöver vi inte, den behöver vi inte. Och den behöver vi inte heller. Den där ska vi sälja sen. För att bli rika miljonärer. Eller ja. Miljonärer. Det är ju sällan med en fattig miljonär. Det krockar redan lite. Men det kan ju vara någon som fyller år. Och då måste ju detta naturligtvis inspekteras. Det kan även vara något annat som händer. Eller så har vi ett uppdrag. Så kan det också vara. Vi har ingenting specifikt i födelsedagsväg här. Någon vill ha en sunfish. Vill jag ha. Det skulle vi kunna ordna. Kanske. Har vi någon bete på den här? Det har vi faktiskt. För då tänker jag att vi ska se om vi kan faktiskt fixa en sunfish till henne. Jag vet inte vart de nappar riktigt, så jag tänkte jag drar ut till havet. För att... varför inte? Det är väl lika bra som någon annanstans. Här har vi lite skit vi kan sno också. Det är ju lika bra att bara tagga. Finns det något mer vi kan sno? Det finns inget mer vi kan sno. Det var tråkigt. Då ska vi se. Sunfish, sa de va? Får vi se om det är en grej i det här spelet. Det är högst troligt att så inte är fallet, men... men vi hittar sjögräs, så att det är ju bra. Till något. Man ska inte vara för kräsen. Det är väl det jag vill lyckas berätta här. Här har vi våran solrosfisk. Skälet till att jag också går och fiskar typ i kartan är att jag vill lyckas levela upp det, så jag får välja mellan pest eller kolera när det kommer till fiske.
Det var en röd manet. Friskt tolkat. Och vad får vi nu, man tror? Får vi en liten gädda? Eller en törsk? Eller en tonfisk? Jag ska berätta för er att det är rätt hårt att dra upp en tonfisk i ett vanligt metspö. För er som inte vet hur tonfiskar ser ut, så är det inte så här att de kommer ju inte konservburksanpassade riktigt, utan de är ju något större än så. Men rätt mycket större än så faktiskt, om man ska vara riktigt ärlig. Nu drog jag, för att den guppade till. Jag blev så till mig, jag blev så glad. Och så var det bara besvikelse. Nu har vi något fint här. Ja, men hör du, ja, men det här kommer inte gå. Kan hålla på så där. Då blir jag ledsen i ögat. Om ni ska flyga fram och tillbaka, upp och ner, hit och dit. Jättefort. Och, nej, men, vad är det med dem? Säger jag i falsett helt plötsligt. Det var också en överraskning till oss alla. Allt vi vill ha är en vanlig liten sketen sunfish. Är det så mycket begärt? Det verkar vara det. Tack. Äntligen lite framgång. Nytt rekord. 50 tum. Det är en bit. Ja, inte riktigt koll på det realistiska systemet heter så på svenska. Jag tror det. Med tum och annat. Sketkastade istället. Jag blev less. Det var inte meningen, men vi säger att det var så. Jag har för mig... Är det 10 tum? Eller är det 12 tum på en fot, man tror? Och 3 fot vet jag i alla fall är en yard. Och en yard är som lite som en tröttmeter som inte riktigt orkar hela vägen fram. Så nästan en meter. Det här med sunfish verkar ju vara en lögn. Det är ju någonting som man kan dra som slutsats här. Kom igen då. Aha! Nu är det farbror vildsint här igen. Och så är det skattkister som vi inte kan få. Det här går ju katastrofdåligt om jag ska vara riktigt ärlig. Och det ska man väl vara ibland. Ja, men du. Hålla! Det var sista betet. Då skiter vi det för stunden. Hon får ingen solros. Däremot ska jag shoppa för att jag tycker ju om de här, va? Så vi köper 4 till. Jajamensan. Där kommer jag inte få fisk. Kan jag ju berätta med en gång. Var tittar vi ut härifrån då? Här borta är det. Hallå där. Och sen ska vi lyckas sitta. Nu ska vi inte gå genom kyrkogården som vi alltid gör och fastnar. Det slår ju aldrig fel, utan vi går rätt väg den här gången. Från början så slipper vi trassla oss runt till den ena och den andra och den tredje sidan. För det blir ju egentligen bara besvärligt för oss. Hallå där, tittar du på mina grejer? Vi har 4 stycken. Pip, pip, pip. Vi har en där, en där och en där får den ligga. Den har ingenting. Den där har ingenting. Och de här 2 har ingenting. Så där, nu snackar vi. Sen är det hem till gården igen för att lyckas åstadkomma någonting. Sen ska vi även flytta på vårt coop för att jag vill ha in det innanför staketet. Jag tog bort lite skit också. För att det här gräset driver mig till vansinne. Och jag orkar aldrig göra något ordentligt åt, utan jag duttar bara lite här och där när det stör mig tillräckligt mycket. Så där ja, mycket bättre. Då kan vi i alla fall springa fram och ner här i någorlunda hastighet. Och så hoppas vi att vi har varit tillräckligt duktiga på att fiska för att faktiskt få en uppgradering där. Jag tappar bort min kyckling också. Eller har han gått och lagt sig? Han har inte gått och lagt sig, han har väl sprungit bort eller något. Det skulle vara typiskt min tur. Men nu ska vi se, vi har ju saker att sälja också. Men där var det ju. Det är lite gnällig, ja. Bort med den, bort med den, bort med den. Och så drar vi in lite stålar sådär i alla fall.
Och sen är det väl helt enkelt bara att gå och lägga sig. Det händer ju inte mycket mer den här dagen. Då hoppas vi att fisket kan... Nej. Det är tydligen en lögn att man kan få level up i fiske. Och det är inte några rikedomar som haglar in här än. Men det kommer. Kanske. Kuckeliku, klockan är morgon. Upp med dig. Då ska vi se. Vad säger turen? Turen säger att det är neutralt. Nu flyttar vi på tvn. Vad trevligt vi skulle göra. Vad är det för väder nästa dag? Sol. Oh, kolla här. Det här var ju trevligt. Det ska vi ju faktiskt vara helt ärliga med. Nu snackar vi pengar. Helt plötsligt. Pip. De här är inte mogna än, tyvärr. Men det kommer. När de mognar, då blir det åka av. Men det är lite ett senare bekymmer att hantera. Utan först ska vi få ordning på det vi har här. Så. Fördelen med det här är ju också att vi får lite mindre som vi behöver bråka med i odlingen. Frågan om vi ska ta med lite av det här och kolla om något av det går in i... Vad heter det? Jag kommer inte på vad det heter heller. City Hall, Town Hall. Stadshuset. Det var väl ordet jag sökte. Efter många om och men. Annars har vi en hel del där att bara kränga. Men först ska vi ta den vanliga vandringen här genom allting. Trampa sönder, skit. Plocka upp den här också. Hoppla! Och sen pipa in här. Och när vi ändå uppe vid Town Hall så kan vi faktiskt även slinka bort och kolla om vi kan flytta våran byggnad in hit. Jag är tämligen säker på att vi kan det, men inte vad det kostar. Det kan ju vara apdyrt. Det kan även vara rena rean. Och det är det vi ska ta reda på. För vi har så mycket att upptäcka. Hallå! Här, kolla här! Nu ser det ändå lite bättre ut. Så vi börjar med att lyckas plocka den där. Även om det är lite skit med, får vi leva med. Så är det under en helt annan nivå på grejerna. Det vill säga, inte bara skräp. Utan den här gången fick vi 4 sådana och 4 sådana som var en pinne och glasögon, visserligen. Men en helt okej utdelning. Jag tycker ändå att jag behöver inte skämmas över att få... vad är det nu då? 8 av 10, 80%. Inte skit. Så tänker du fortsätta hålla sig så, då tror jag på fisket. Men nackdelen med fisket är ju det är lite svajigt. Ibland går det asbra. Och ibland går det katastrofdåligt. Är det inte här uppe där? Det är inte här uppe där. Jo, det ska ju vara här någonstans. Men var? Är det mer hitåt? Kanske. Här kanske där. För det jag kommit på är, och jag har även tjuvkikat lite, att olika rum här ger olika bonusar. När man blir färdig med dem. Så vi ska börja med att kolla här nere. Kan vi göra något här? Den där är ju färdig. Den här. Här är vintergrejer. Så där kan vi inte göra någonting just nu. Här har vi exotiska grejer. Pine tar. Har vi faktiskt en. Och det var det va. Men vi fick i alla fall in en där. Så det är ju framsteg. Spring har vi fått in en bara. Och här har vi inget med just nu. Men det är sommar nu va? Fall. Blackberry. Det där är inte en blackberry, det är en grape. För det är inte hösten. Vart är sommaren då? Construction, här behöver vi bara ha massa skit. Det är ganska lätt att fixa, trots allt. Så att vi verkar ha fixat den. Så den gör oss inte glada just nu. Men ändå.
Det går inte katastrof för den. Det här stället kan vi inte göra något med just nu. Här har vi en till sån. Det finns ju ett helt gäng av de här och de gör bra saker sen. Så här har vi kvalitetsskit som ska in. Men inget av det vi har ska in där just nu. Summer crops då? Nej. Ups. Artisan. Inget av det här har vi heller. Har vi något av spring? Det har vi inte heller. Har vi något av djuren? Det har vi inte heller. Och har vi något av de här? Har vi absolut inte. Så den skiter vi också i. Den var ju också helt off för oss just nu. Men man får ju kika vad som finns. Det är lite så i livet ibland. Här står du och hoppar och är lycklig. Här har vi fiskar. Nattfiske. Sjöfiske. Här är allt man kan få i dem, ja. Titta. Och titta. Framsteg. Och här har vi massa annat sånt här som vi plockar upp stup i kvarten. Så där har vi i alla fall kommit igång nu. Här har vi flodfiskar. Där, det är där man hittar sandfish. Intressant. Specialiteter. Och sen är det då havets godheter. Bra att veta vart man hittar en sandfish. För då har vi ett uppdrag på. Här kan vi inte göra något. Och här kan vi inte göra något ännu. Så det var det vi kan roa oss med för stunden. Då är frågan om vi ska se om vi kan klämma ut en sandfish. För här nere har vi faktiskt en flod som går. Och det förklarar också varför vi inte hade någon lycka när vi ändå stod i havet. Det är för att de inte dras upp i havet. Men först ska vi upp och se om vi kan flytta våran byggnad. Hej du, är du hemma? Fantastiskt. Jag blir så trött på henne. Här kommer vi för att kasta pengar i hennes nylle. Då drar hon någon annanstans och tänker, jag vill inte vara med om såna dumheter som att arbeta på jobbet. Så tänker hon. Upp! Kolla vilket kast. Det är ju vackert. För jag för mig det här uppdraget med Sunfish är för den här dagen dessutom. Smit inte nu. Perfekt. Så, enkelt var det. Då har vi en sån. Perfekt. Nu kan vi dra några firar till när vi ändå är igång, tänker jag. Vi får ju ändå lite pengar för det. Pengar behöver man alltid. Av något skäl känns det lite lättare att fiska i floden, men det kanske bara är inbildning att havet är tuffare. Jag har ju haft fel förut. Det ska ju man inte sticka under stol med. Speciellt när det kommer till det här spelet. Då är det mer tradition än något annat att ha fel. Perfekt! Nu drar vi upp hur många som helst ju. Vad trevligt för oss. Nu kommer det tåg. Det skiter jag i. Den här fisken var lite besvärligare, men den ska alltid inte... Den ska inte komma undan så enkelt. Ska den visst kanske göra. Hoppla. Hoppla, kom hit med dig. Jag ska lägga dig på en tallrik så att du blir avnjuten. Eller ja, jag ska sälja dig för att få pengar så jag kan köpa mig... annat krafts. Kom igen då, där sitter den. Vi drar en sista fisk. Får det bli. Sen så är det dags att leta upp vem det var som skulle ha den där firren. Hur går det med det, man tror? Fisken, kom hit med dig. Där har vi dig. Hej du. Du var en sån argsint rackare. Nej, inte smita nu. Inte smita. Jag vill ha dig i mörkret hos mig. Upp. Perfekt. Då ska vi se. F är uppdragen. Delivery. Det ska till Leia. Prinsessan Leia, du ska få fisk i nyllet. Då ska vi bara hitta dit. Vart bor hon?
Hon bor inte där, hon bor inte... Hon bor ingenstans. Här uppstår då ett problem också när jag... Inte alls... Massa skit här nu. När jag inte ens vet vem jag letar efter. Mer än på namnet. Är det någon som bor här kanske? Är det tant Agda? Tant Agda var inte... Vi går till baren. Alla är alltid där och hänger. Av något skäl. Hej du. Ingen hemma. Du säljer inte den typen av öl jag vill ha. För att någon skulle ha en ale. Men hur ska vi hitta det då? Marnis Ranch. Där bor Leia. Okej, så nu vet vi vart hon bor. Det är bättre än att inte veta var hon bor. Det ska jag ju vara helt ärlig med faktiskt. Hallå Sam. Är du ute och springer? Men Leia är ju en sån här liten dam som vägrar öppna dörren när man knackar på. Där är Elliot. Om man gör så här då. Vi börjar byta på varianter här. Så får vi inte göra. Så vi får inte liksom kasta den i nyllet på hennes dörr. För att lyckas lämna in den. Hon är inte hemma. Och hon är dessutom inte någon annanstans heller. Är hon hos Pierre eller? Det kan hon vara. Kan även vara någon annanstans. Här är massor av folk. Ja, det är bra, Louis. Och då ska vi se vem som är vem här då. Jody, dig skiter vi. Caroline. Robin. Ja. Emily och... Marnie. Så alla typ damer i den här stan är här utom den enda jag letar efter för stunden. Det är ju så förbannat typiskt. Det är så det brukar vara för mig i alla spel av något skäl. Hur ska vi göra då? Ska vi bara springa runt i blindo och hoppas att hon dyker upp? Det är ju... En taktik som... Inte är helt lysande, annars får hon helt enkelt inte sin fisk. Det är ju också ett sätt att lösa det på. För där står du fortfarande, ja. Jag är fortfarande ingen hemma. Finns det någon ringklocka? Finns det något sätt att få kontakt med den här stackars människan? Kan man gå här? Det kan man inte heller. Ska vi behöva stå här och skämma? Vi står utanför hennes dörr och vaktar. Hon måste ju komma hem någon gång. Så tänker jag. Så fort vi ser någon komma gående så här. Då gäller det att vara på alerten och bara säga du. Och hoppas att de faktiskt kommer hit. Jag vet inte om det funkar så. Ibland ser man ju folk knata runt. Jag vill ha den där. Och så vill jag fisken också. För att det är stiligt att göra sådär. Även fast man inte har någon som helst kontroll över någonting just nu. Kom igen då. Sådär ja. En fisk och trä. Varför inte? Men det kommer ju ingen här. Det kommer inte hem någon. Hon vägrar ansluta sig till flocken. Den får jag inte plats med. Den där ska jag ha med. Men jag vet inte hur. Så, problemet löst. Är den hemma nu då? Nej. Bara Leias vänner.
Jag vet inte, det här är problemet. Jag vet inte ens vem det här är. Jag vet inte vem människan är. Men det är uppenbarligen ingen här. Just det, här bor Marnia. Som också kan vara bästa kompis med. Är det så att vi ska ta ett varv inom staden och kolla om hon är på pubben nu då? För nu är det ändå klockan kväll. Det är ju inte helt otroligt att de tagit sig dit då. Här är en massa barn. Det är Vincent. Det är Jazz. Framsteg, vi hittar ju mänsklighet överhuvudtaget. Där har vi något offer. Du är det Hailey. Hailey var fel person. Det är väl alla, nej Shane. Han hatar mig tydligen. Det var ju en intressant utveckling av det hela. Det är Pam, hon är redan på lyset. Jajamensan. Det är Emily. Det är Sam som hatar mig mer än alla andra tillsammans. Det är arkadmaskiner, ja. Just det, de här konstiga spelen, ja. Den här kommer vi ihåg. Man kan springa ut och skjuta, ja. Så det är jättefin musik till också. Och det här kan man ju roa sig med om man vill, men det är ju inte jättespännande. Kan jag väl erkänna. Är det samma spel på den andra, motor? Skull shaped keyhole. Så man ska ha specialnycklar dit. Här uppe finns det ju inget kul. Det har inte anlänt någon mer av intresse. Här går någon. Hej du. Jody, dig vill jag inte prata med. Ja, det har han säkert. Men det är inte det som är grejen, mamma, utan grejen är så här, va, att det är ju han, det är Sam, ja. Visst, jag blir alltid förvirrad av Elliot. Men det är ju en stilig kar. Ja, det ska ju gudarna veta. Där, du, nu. Nej, det var du igen, ja. Är du upptagen? Jag skiter i om du är upptagen. Och det är Marnie igen. Nu är det så här att vi går och kollar om hon är hemma, annars skiter vi henne. Tänk att hon pratar med mig när jag kommer ge henne det som hon typ... kan ta sin förbannade fisk och så kan hon gömma den någonstans där solen inte når. Så! Har vi fattat till beslutet. För det börjar ändå bli kvällsing här. Och det är dags för oss att ta oss tillbaka. Det blev en helt misslyckad dag, kan man säga. För att vår kyckling försöker sova, då kommer vi in och klampar. Vår kyckling gör ingen nytta. Nu ska vi sälja grejer. Robin var inte hemma. Ingenting av det vi hade passade in i konstiga huset. Och hon vill inte öppna dörren. Ja, så illa kan det gå. Har vi tur i alla fall så kan vi åtminstone lyckas få... Ursäkta, va? Jag har inte rört trä. Gatherer. Eller... Ja, det blev vi. Jo, sitta där! Okej, då ska vi se. Den här blir billigare att skapa. Ja, tack. Då tar vi det. Och så lyckades vi ändå dra in lite pengar så här. Det behöver man inte skämmas över. Och det var faktiskt allt för den här videon. Så tack så mycket nu för att ni kollade på det här. Glöm nu inte prenumerera om ni inte redan gör det. Och lämna en tumme upp. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Ja, det gör vi. Tack så mycket. Och hej då.